Och vi gör så inledningsvis att vi ställer lite kontrollfrågor först. Och vi kan göra så att åklagaren ställer någon inledande fråga i vart fall. Sen får vi se vad vi får för svar helt enkelt. Varsågod. Häckmet är bandet på. Ja. Ja men bra Häckmet, du sa nyss att du hänvisade till rättegångsbalken. Som jag förstod då inte vill säga någonting. Till att börja med, vill du kommentera om det du sa förra vändan stämde? Vad för något? Det du berättade förra gången. Stämmer det du sa då? Ja, jag hänvisar till det. Ja, men var det riktigt då det du sa? Ja, jag hänvisar till mitt förra förhör i tingsrätten. Ja, jag ställer bara de frågorna, får du svara. Vill du berätta vad som hände där på platsen? Kommer du vilja berätta någonting om händelsen och så vidare? Nu skulle jag ju spela upp. Ja, du måste säga till bandet i så fall att du inte vill göra det. Du kan spela upp. Sen jag kan svara på. Om jag känner för att svara, då kan jag svara. Ja, men, jag tror att inställningen är ganska tydlig från Häckmet här. Att han inte kommer svara på några frågor inledningsvis. Utan han vill att vi spelar upp förhöret och då gör vi det. Och sen så eventuella kommentarer efteråt om det är så att du är beredd att svara på några frågor. Är det så att Carl Svedlund har någon fråga inledningsvis här? Nej. Det gör så att då avslutar vi förut där nu återupptar det sen när vi har tittat på inspelningen. Så då rullar den då. Så då har vi tittat på den här uppspelningen då från den tidigare rättegången. Eller med ordet till åklagaren som det finns ställs några komplicerande frågor. Ja, tack Häckmet. Är det någonting du vill kommentera eller tillägga till det här förhöret? Egentligen inte, alltså det där var min berättelse och det jag har att säga och som sagt ja, det är typ det och sen jag sitter här nu och jag känner inte den här personen eller några andra personer och jag vet inte vilka det är som har skrivit om mig eller och så vidare så ja. Det är det jag har att säga. Ja, tack. Inget ytterligare? Har du kallt fel under frågan? Nej. Då förut med dig slut, tack med.